Välkommen att fira högmässa idag på Kyndelsmässodagen. Och dagens tema är uppenbarelsens ljus. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi andra årgångens textläsningar och det finns på sidan 1576 i psalmboken. Kollekten idag är en stiftkollekt som går till kyrkans unga. Och kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Av omsorg om varandra så får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Och därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken när ni går. Att vi firar mässa innebär att det är också nattvard och vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Låt oss be. Gud, idag tänder vi ljus och ber att ditt ljus ska lysa för alla som lever på jorden. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Men nu först innan klockringningen så ska jag berätta för er att domkyrkans läktarorger fyller 50 år idag. Och det firar vi. Och söndagen den 6 februari 1972 så invigdes domkyrkans läktarorgel byggd av Magnussons orgelbyggeri i Mölnlycke. Den nya orgeln omfattade 65 stämmor fördelade på 5 manualer och pedal. Och i orgeln finns delvis också äldre pipmaterial. Den äldsta härrör från år 1879, då firma Åkerman och Lund byggde en ny orgel bakom en helt ny fasad. Den fasad som vi ser idag, förutom ryggpositivet i läktarbarriären, vilket tillkom år 1972. Och efter år 1972 har endast mindre justeringar och ändringar gjorts. Och orgeln restaurerades av Grönlunds orgelbyggeri mellan åren 2010 och 2011. Och då skedde vissa mindre förändringar. Bland annat så utökades orgeln med en stämma och fick ett helt nytt spelbord. Och svällverket fick också en ny placering på läktarens södra del. Svällverket det står bakom jalusiluckorna, vilket syns på sidan om orgelhuset. Och orgeln har idag 4616 pipor. Den minsta är stor som en blyertspenna och den största är av trä och är över 6 meter lång. Och den 6 februari 1972 så invigdes orgeln med det dåvarande domkyrkoorganisten i Oslo och tillika kontrollanten för orgelbygget Rolf Karlsten. Bland annat spelade Franz Liszt preludium och fuga över tonerna B, A, C, H. Detta stora orgelstycke kommer också att spelas under högmässan idag. I det bänkbladet som idag delas ut så framgår det att avsikten var att på grund av orgelstyckets längd dela det och spela preludiet efter predikan samt fugan som postludium. Och Jörgen har dock ändrat sig och väljer att spela hela verket i slutet av högmässan på postludiets plats. Skälet är att verket inte alls är tänkt att dela. Postludiet blir då något längre än vanligt, men det är ju en verklig
jubileumsdag för domkyrkans orgel. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Kan du se att natten börjar ljusna? Att solen finns där bakom bergen? Att hoppet som vi bär är en sanddröm? Så börjar Hoppets sång av Åke Edvinsson. Och den känslan vilar över kyndelsmässodagen. Kyndel som betyder ljus. Det är en dag då vi minns när Maria bar Jesus till templet och Symeon och Hanna möter dem. De ser det ljus som Kristus kommer med. Anledningen till att vi har tänt Kristusljuset här framme idag också. Jesus kommer med världens ljus, med livets ljus, och vi får ta emot det. Det är inte ett strålkastarljus och inte heller vintersolens starka, bländande sken. Det är ett intensivt men varmt ljus. Hoppet inom oss. Hoppet inom Symeon och Hanna. Den sista salmen vi ska sjunga idag har orden: bär vi barnet i vårt hjärta, blir vi bot för världens plåga. Vi får ta emot och bära Kristus i våra hjärtan. Det är ljuset som lyser och ger oss liv. Inför mötet med Kristus i nattvarden får vi lämna det som vi behöver lämna i vår bön om förlåtelse. Vi ber tillsammans. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Thank you.
Vi ber. Gud, vår Fader, vi tackar dig för Jesus Kristus som återspeglar din härlighet. Öppna våra ögon så att vi med Symeon och Hanna ser ljuset och prisar ditt namn för vår Herres Jesu Kristi skull. Amen. Lyssnar vi till dagens textläsningar. Namnet Malaki betyder min budbärare. Vissa forskare tror därför att bokens titel Malaka inte är ett namn utan beskriver bokens innehåll. I det tredje kapitlet lovar nämligen Gud att sända en budbärare. Vi läser dagens text från Malakis tredje kapitel, verserna 1-4. Se, jag sänder min budbärare. Han ska bana väg för mig. Plötsligt ska han komma till sitt tempel, den härskare som ni ber om, den förbundets budbärare som ni begär. Se, han kommer, säger Herren Sebaot. Men vem kan uthärda dagen då han kommer? Vem kan bestå när han visar sig? Han är som smältarens eld, som tvättarnas lut. Han sätter sig ner lik den som smälter och renar silver. Han ska rena leviterna och luttra dem som guld och silver, så att de kan bära fram offergåvor åt Herren på rätta sättet. Då ska Judas och Jerusalems offergåvor behaga Herren som i forna dagar, i gången tid. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Timoteus befann sig i Efesos för att hjälpa församlingen att komma till rätta med irrläror. Uppdraget visade sig svårare än väntat, så Paulus skickade två brev med uppmuntrande ord. Och vi läser från första Timoteus brevet kapitel 6, verserna 13-16. Jag uppmanar dig, Timoteus, inför Gud som ger liv åt allt och inför Jesus Kristus som under Pontius Pilatus vittnade med den rätta bekännelsen. Håll ditt uppdrag obefläckat och klanderfritt till vår Herre Jesu Kristi ankomst, som den salige och ende härskaren ska låta oss uppleva när tiden är inne. Han som är alla konungars konung och alla herrars herre, som ensam är odödlig, som bor i ett ljus som ingen kan se och ingen kan nalkas. Han som ingen människa har sett eller kan se. Hans är äran och den eviga makten. Amen. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Lukas evangeliets andra kapitel, verserna 22 till och med 40. När tiden var inne för deras rening enligt Moselag tog Josef och Maria Jesus till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av manskön ska helgas åt Herren. Och att offra två turturduvor eller två unga duvor, så som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Simeon, som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom, och den heliga anden hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet, och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen, tog han honom i famnen och prisade Gud och sa: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat, ty mina ögon har skådat frälsningen, som du har berett åt alla folk, ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Simeon välsignade dem och sa till hans mor Maria: detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd, för att mångas innersta tankar ska komma i dagen. Det fanns också en kvinna med en profetisk gåva, Hanna, Fanuels dotter av Aschers stam. Hon var till åren kommen. Som ung hade hon varit gift i 7 år. Sedan hade hon levt som änka och var nu 84 år gammal. Hon vek aldrig från templet utan tjänade Gud natt och dag med fasta och bön. Just i den stunden kom hon fram och hon tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Jerusalems befrielse. När de hade fullgjort allt som föreskrivits i Herrens lag återvände de till sin stad Nasaret i Galileen. Pojken växte och fylldes av styrka och vishet, och Guds välbehag var med honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Varsågoda och sitt. Där på templets trappa kom det första hugget. Det hade inte varit lätt före heller, men trots allt så hade det gått bra. Maria och Josef hade på något vis ändå blivit en liten familj. En ny tid låg framför dem. De hade barnet och de hade varandra. Och även om allt hade varit så märkligt och stort och omtumlande med änglabesök och själva födelsen i ett stall och alla främlingar som kom och skulle gratulera honom och ängeln som ville berätta att det här var ett alldeles särskilt barn. Bortsett från allt det så var de ju ändå en vanlig liten familj. Och nu när de ändå befann sig så nära Jerusalem och templet hade de gjort som brukligt var. De hade burit fram barnet, deras förstfödde, för att helga honom åt Herren.
Men inget tycks vara som vanligt och brukligt med det här barnet. För nu stod den gamla mannen där och talade högt och ljudligt om hennes son som ett ljus till uppenbarelse för alla folk. Inte ens här i den stora staden fick de vara anonyma. Det kändes ändå rätt. Skulle inte varje mor vilja höra att hennes barn är speciellt? Tycker inte varje mor att hennes barn är det förnämsta och vackraste som finns? Men när så den gamle vänder sig direkt till Maria, det är då det smärtar. Detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din själ ska det gå ett svärd. Varför? Varför måste det bli så? Varför kunde inte hennes lilla gosse få växa upp i frid och ro, lära sig ett yrke av sin far och få bli stor på sina villkor? Ingen mor vill tänka tanken att hennes barn ska väcka förargelse. Att hennes barn är någon som kommer att bli tvungen att ta strid. Där på templets trappa kommer det första hugget, men inte det sista. För Simeon hade ju rätt. Detta barn som bär ljusets hopp kommer att väcka strid. Och för hans mor kommer det flera hugg som snärtar. Ganska snart ska den lilla familjen tvingas ta till flykten. Kung Herodes vill inte ha något nytt kungabarn som skulle ta hans plats. Och han var beredd att gå hur långt som helst för att behålla sin maktposition. Josef blir varnad. Och han tar med sig familjen till Egypten. Just när de äntligen började närma sig lite lugn och ro. Just när de äntligen börjat bli den där vanliga familjen. Då tvingas de fly med ett litet spädbarn till ett främmande land. Ett land som för varje jude påminde om tidigare fångenskap och slaveri. Moses hade tagit sitt folk ur det landet för att rädda barnen från att bli kastade i Nilen. Nu tvingas Josef och Maria att fly undan en annan barnamördare just till det landet. Men till sist kunde de ändå återvända och de slog sig ner i Nasaret och levde i stillhet. Ända tills de ännu en gång besöker Jerusalem. Denna gången är det inget spädbarn de har med sig. Nej, Jesus har hunnit bli en stor grabb, 12 år. Därför är det inte konstigt att han inte ständigt finns vid deras sida. Och när de färdas hem så antar de ju att han har slagit följe med jämnåriga kamrater. Det är först när de är närmare en dagsfärd från staden som de inser att han inte alls är med. Då är hugget där igen. Var det nu hon skulle förlora honom? Skulle han ta sig från henne nu? 3 dagar tar det innan de hittar honom igen. Och för varje minut, varje timme, varje dag så borras den där smärtan djupare in i Maria. När de äntligen hittar honom är det som om smärtan inte riktigt vill försvinna. För han ser så lugnt på henne och besvarar hennes oro. Visste ni inte att jag måste vara hos min fader? Han var återfunnen men hade ändå tagit ett steg bort ifrån dem. Den molande smärtan kommer att göra sig påmind när hon flera år senare försöker få komma till tals med sin vuxne son. Och han säger att var och en som tror och följer honom är hans familj. Nästa hugg kommer när hon ser sin son misshandlad, pryglad och svag. Att orka knappt bära det kors som han är dömd att dö på. Han är vuxen nu och han har gått sin egen väg. Där hon bara fick följa med som vilken annan lärjunge som helst. Men där på Via Dolorosa kommer smärtan igen. Hon ser inte mannen. Hon ser bara ljuset i hans ögon. Samma ljus hon såg natten då han föddes.
Samma ljus som Simeon och Hanna såg i templet. Hon ser sitt barn och hon vill bara hålla honom igen i sin famn och skydda honom undan alla faror. Men nu har de hunnit ikapp honom. Han är dömd att dö. Och nu kommer huggen tätt. För när hon står vid korset och ser honom dö ifrån henne, dö från dem alla, då ser han rakt på henne igen. Han ser henne. Han ser hennes ensamhet. Han ser hennes förlust. Och han försöker trösta. Mitt i sin egen smärta sträcker han ut en hjälpande hand. Han ger henne en ny son, lärjungen Johannes. Han ger henne någon att vårda om. Han ger henne någon som tar vård om henne. Det är en tröst, men det är också en smärta. För i hans blick finns avskedet. Så är det över. Han är död. Hon får hålla honom i sin famn. Man lyfter ner hans kropp och hon är framme hos honom och håller honom. Och återigen så ser hon inte mannen. Hon ser bara barnet. Hon känner barnet i sin famn. Men där finns inte längre något ljus. Ännu ett smärtsamt hugg och hennes själ är nu stympad och sårad som om den aldrig mer skulle läkas. Det sista hugget kommer när hon tillsammans med de andra kvinnorna på avstånd ser hur han läggs i graven. När stenen rullas för, då har hon förlorat honom för evigt. Vad blev det av alla stora ord? Alla ord som sades om det här barnet. Vad blev det av ljuset? Vad blev det av förhoppningarna? Genom hela hans korta liv har hans mamma fått ta emot hugg på hugg. Och hon är mer övergiven än någon annan. Tänkte hon då på Symeons ord? På de vackra, de där vackra orden som inte gjorde ont? Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid. Skulle hon någonsin få känna den friden? Vi vet att hon skulle få hitta den ganska snart. Bortom en mörk långfredag så kommer påskdagens ljus. Symeon kunde dö i frid, för han hade sett ljuset tändas. Han hade anat hoppet om en räddning för hela världen. Och Maria fick uppleva hur det hoppet uppfylldes en tidig morgon när en sten som rullats för inte längre fanns kvar. När hennes döde son inte längre låg kvar i graven. Han hade mött döden och han hade övervunnit den. Symeon hade uppenbarat sanningen för Maria. Hennes son var ett ljus för hela världen. Han skulle inte bara lysa upp världen. Han skulle också dela världens smärtor. Maria hade fått göra den resan med honom genom smärtorna till uppståndelsen. Att vara förälder är att alltid, alltid oroa sig. Att alltid ha sitt barns välbefinnande i sina tankar. Men Maria i berättelsen visar för världen att vi kan dela varandras smärtor. Och vi kan dela den med Gud. Gud som genom Jesus Kristus har gått smärtornas väg. Maria är inte rädd för att visa sin smärta. För hon vet att ljuset har segrat över mörkret. Livet har segrat över döden. Och Gud vill och kan bära alla våra smärtor. Amen. Då får vi stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket,
På tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heligas samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då får ni sitta igen, och nu står det i gudstjänstordningen att vi samlar in kollekt, men vi får swisha kollekten eller lämna den i korgar vid utgången. Kollekten som idag går till Svenska kyrkans unga i Karlstad stift. Vi sjunger psalmen 293. Vi ber vår kyrkas förbön. Kärlekens Gud, människobarn mitt ibland oss. Vi kommer till dig i bön och tacksamhet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be om Guds ljus i världen. Vi ber dig Gud att lysa upp alla dolda rum i världen och driva ut allt mörker. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för att
Låt oss be om Guds ljus i kyrkan. Vi ber dig Gud att lysa upp alla dolda rum i kyrkan och driva ut allt mörker. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be om Guds ljus i vårt eget inre. Vi ber dig Gud att lysa upp alla dolda rum i vårt inre och driva ut allt mörker. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vårt stift, vi ber för biskop Sören och våra församlingar. Och i Borg och gemenskapen så ber vi idag särskilt för Church of England, Worcester stift med biskoparna John Ing och Martin Gorick. Och för Norska kyrkan med Hamar stift och biskop Solveig Fiske. Och Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i Karlstad pastorat som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. För Ines Maria Axelsson, i en ålder av 95 år, 10 månader och en dag. För Linda Karin Marie Bäckman, i en ålder av 48 år, 4 månader och 6 dagar. För Lars-Erik Donald Damström, i en ålder av 75 år, 7 månader och 9 dagar. För Stig Harry Emanuelsson, i en ålder av 78 år, 8 månader och 18 dagar. För Kerstin Margareta Eriksson, i en ålder av 81 år, 11 månader och 8 dagar. För Marianne Forslo, i en ålder av 88 år, 9 månader och 24 dagar. För Lars-Åke Gustafsson, i en ålder av 78 år, 9 månader och 14 dagar. För Sonja Margit Inger Gustafsson, i en ålder av 76 år, 11 månader och 10 dagar. För Elvi Johanna Hagberg, i en ålder av 81 år, 6 månader och 12 dagar. För Lisbeth Maria Hammarström Jonasson, i en ålder av 63 år, 3 månader och 12 dagar. För Agneta Birgitta Hultgren Bylock, i en ålder av 72 år, 3 månader och 19 dagar. För Inger Lillemor Jansson, i en ålder av 77 år, 5 månader och 21 dagar. För Torsten Lennart Jämtelius, i en ålder av 84 år, 1 månad och 19 dagar. För Göran Christer Johansson, i en ålder av 79 år och 15 dagar. För Karin Ingalill Nilsson, i en ålder av 90 år, 2 månader och 15 dagar. För Anders Fredrik Rosengren, i en ålder av 32 år, 5 månader och 18 dagar. För Gunnel Elsebritt Ingegärd Tyr, i en ålder av 90 år, 6 månader och 5 dagar. Och för Åke Sixten Sättergren, i en ålder av 80 år, 2 månader och 29 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Thank you.
Lovad vare du som föds i våra hjärtan, för att vi ska få del av fred och liv. I Jesu namn. Amen. Thank you.
sände Jesus Kristus, den strålande morgonstjärnan, för att uppenbara din härlighet. Hans ljus lyser över hela jorden, och den som följer honom har livets ljus. Tillsammans med din kyrka i alla tider vill vi prisa ditt namn, tillbe dig och sjunga. Ja, lovad är du, Gud, som bär och uppfyller universum. Lovad är du, som i Jesu Kristi liv, död och uppståndelse uppenbarar kärlekens djupaste hemlighet. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, kom med din ande och gör oss delaktiga i din kärleks hemlighet. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra liv förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike ibland oss. Din är all ära och härlighet, nu och i evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Thank you.
Kom, för nu är allt tillrätt. Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Jesus, tack för att du möter oss i bröd och vin. Tack för att du är med oss idag och alla dagar. Tack för att vi kan ge din kärlek vidare. Amen.
Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Så får ni sitta ner igen och så ska vi låta 50-åringen få ljudet en stund som avslutning på högmässan. Vår orgel som har 50 år idag. När den har spelat en stund så går recessionen ut också. Och låt oss så småningom alla gå i Guds frid. I vår Herres Jesu Kristi namn.